Vakna med energi, Roger, Titti, Ola. Nu har vi fått besök av Benjamin Wahlgren. Hej! Hey. Vi har skakat liv i Benjamin. Han hatar nämligen tidiga morgnar. Ja. När brukar du gå upp? Jag brukar gå upp vid 11. Nej, vad är du för bransch? Men på helgerna. Ja. Annars måste man gå upp 7 varje morgon. Liksom. Benjamin, du är ju grym i Let's Dance. Tack. Ja, men det är applåd på det. Ja. Så bra är du. Det här säger de till alla. Så. Nej, jag vill inte. Men du, vad blir det ikväll? Ikväll blir det en salsa. Salsa, är det svårt? Nej, jag har faktiskt lite... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej, det är inte salsa, det tror jag. Nej, det där är vals. Ja, det kanske det var. Mm. Ja. Salsa är väl ett... nu kommer jag inte ihåg. Det är väldigt latinskt. Ja, just det. Mycket höfter och... Mm. Känns det jobbigt att vicka på höfterna? Känner man sig lite omanlig? Ja, jag har haft lite svårt för det i veckan. Men inte så svårt som Glenn Hussein. nej, men det, jag har väl känt mig lite obekväm i liksom, att göra det. Ja. Men det kommer gå jättebra ikväll. Mm. Du Benjamin, vi läste ju om din tjej, Linnea. Ja. Mm. Är hon med varje fredag i studion och hejar på dig? Nej, jo. Hon har faktiskt varit med varenda fredag. Ja. Mm. Kommer hon ikväll? Hon kommer ikväll faktiskt. Ja. Vilken bra. Hur länge har ni varit tillsammans? 1 år. Hon verkar jättegullig. Jättegullig tjej. Mm. Ja. Verkligen. Fick du kämpa länge för henne? Ja, det fick jag. I ett halvår tror jag. Nej, förspacke där. Ja, verkligen. Det kunde man inte tro att du fick jobba du så hårt. Så. Nej, precis. Så du bara pekade lite. Ja. Nej, men hon är lite äldre än mig också. Eller lite, hon är 1 år äldre. Men hon fyller ju 18 nu, så... Det är tung status alltså, att ha en 1 år äldre tjej. Ja, men det är lite så. Ja, det är, det är lite så här nu när hon fyller 18. Jag är 18 om 1,5 år. Mm. Så, då får jag hänga med mina kompisar när hon är ute på krogen och sådär. Ja. Vad härligt. Men du, hon kommer kunna köra dig kors och tvärs. Ja, precis. Det blir bra. Eller så skaffar du epatraktor och kör henne. Men jag har faktiskt en moppebil. Ja, titta. Men jag har inte tagit körkort. Nej. Nej. Men vet du vad? Okay. Den har stått där i 2 år nu. Jag tänkte på det där med moppatraktor. Alltså, jag väldigt många tjejer går åt ett annat håll när det kommer en sån. Så jo. Se upp. Var försiktig. Ja, jag vet. Ja, den ser ut som en liten golfbil också. Det är det. Så den blir inte bara bättre. Säg att det är en golfbil. Säg att du kommer direkt från golfbanan. Hela tiden. Hela tiden. Ja, just det. Har du solduschat något mer sen förra veckan? För du var kul i färgen något emellan. Jag gick på någon liten Hawaii bränna där. Ja. Björn Ranelid var i chock hemma i soffan. Och soldoktorn. Han var också. Nej, det räcker. Upp. Nästa vecka, jag kliver upp ett snäpp alltså. Jag ska klå honom. Ja, nu går jag in i ugnen här och lägger mig. Ja, Benjamin, lycka till ikväll med salsan. Du får en applåd av oss. Ja!